Maria Ludvigsson, du vill att staten slutar ge bidrag till trossamfund. Varför? Ja, det vill jag. Och staten ska sluta ge bidrag till det mesta, höll jag på att säga. Jag tror att civilsamhället som trossamfunden är en del av, det mår allra bäst utan att både stat eller för den delen marknaden lägger sig i det. Det är en alldeles egen sfär med en egen både logik och moral. Och civilsamhället ska få vara i fred. Det är väldigt svenskt att tro att det vi gillar, det vi vill ge statliga pengar till. Jag tror man ska göra precis tvärtom. Ja, du sa ju här på seminariet att trossamfund måste akta sig för att ta emot pengar. För att pengarna kommer med villkor. Ja, till och med akta sig. Och det kan nog vara svårt att göra det. Alltså att akta sig för dem när det slängs pengar på en. Men det blir ju så. Det finns ingen politiker som delar ut pengar utan att villkoren. Man kan se det i offentlig upphandling till exempel. Så genast börjar man ställa kriterier för om ni vill sälja skolmat till den här kommunens barn så måste ni leva upp till de här olika kraven. Så det finns en... I själva drivkraften hos politiker så finns det en vilja att alltid vara med och reglera. Och det kommer man göra med pengar till trossamfund också. Samtidigt behöver väl trossamfund pengar? Hur ska de komma in? Ja, och det är också en svensk fråga där man tror att pengar kommer bara från staten. Men innan pengarna kommer till staten så är de ju någon annanstans. Så de kommer ju från människorna och medborgarna. Så om man ger mindre av pengar till staten som sen fördelar dem så har man också mer pengar som individ att ge till det som man själv tycker är viktigt. Så mindre skatt blir någon sorts räddning för att trossamfundens ekonomi? Ja, och mindre skatt är ju inte bara en idé bara för att man vill att de rika ska ha det bättre som det kan låta ibland. Utan det är en syn på samhället som att det är bättre att medborgaren bestämmer över större del av sin, det den äger. Av sin tid, av sin inkomst. Istället för att en politiker eller för den delen någon annan instans ska bestämma över det. Det blir bättre om det är medborgaren själv som gör det. Att ha pengar från staten utan... Det började ju som en religiös rörelse och man finansierade på det sätt man kunde och det är ursprungsformen. Så ofta så ställer vi frågor just om statliga medel som om det är ett urtillstånd eller en naturlig naturlag att det ska ges pengar till allt möjligt. Karin Wiborn, du har hört vad Maria Ludvigsson sagt. Varför tycker du att trossamfund ska ta emot bidrag från staten? Jag tycker inte per definition att trossamfund ska ta emot bidrag från staten, men jag tycker att staten ska främja ett starkt civilsamhälle. Och det gör jag utifrån att jag har en tanke om att jag gärna betalar skatt och vill att vi fördelar tillsammans medel. Så länge vi stöder civilsamhälle, vilket jag då, men det är mer en politisk fråga, tycker att det ska göras genom att ge bidrag till att bygga upp demokratiska föreningar och annat, att ha ett starkt civilsamhälle. Och då tycker jag då är det en rättvisefråga att också trossamfunden får det. Ibland blir det som en fråga som liksom inte ställs tillsammans med idrottsföreningar eller kvinnoförbund eller vad det kan vara för någonting. Och då tycker jag man särbehandlar trossamfunden och det tycker inte jag man ska göra. Tack så mycket.